Naturgeografiskt finns det mycket som förenar områdena kring Västerhavet. På många sätt så ser man i till exempel skillnader i Kattegatt, det vill säga Jylland och Halland. Där ser vi stora likheter på naturtyperna. Vi har bland annat de här ljunghedarna som sträcker ut sig framförallt i Halland, men även på de enorma ljunghedarna på Jylland. Går vi lite längre norrut så kan man säga att Västerhavet egentligen naturgeografiskt kan delas upp i två delar. Dels det vi kallar för Kattegatt och dels vi kallar för Skagerrak. I norr så präglas naturen, alltså i Kattegattområdet, Bohuslän, Östfold, Västfold och Sörlandet, präglas naturen mer av en arkipelag. Det präglas av skogsområden, bergstrakter och liknande. Och ekonomiskt så finns det också en skillnad mellan Kattegatt och Skagerrak. I det norra Skagerrakområdet domineras ekonomin i väldigt hög utsträckning av handel, av fiske och naturligtvis också av utförsel av järnprodukter och liknande. I den södra delen, i Kattegattdelen, så kan man säga att det är mycket av fåravel, mycket av jordbruk och på ett sätt kanske fattigare. Betydligt mindre av fiske, framförallt i ett landskap som Halland. Tittar man på motsvarande när det gäller de städerna kring Västerhavet så finns det vissa särskilda särdrag man kan säga de här städerna har. Man brukar ibland använda begreppet gateway som i praktiken betyder en sorts portar där alla de här råvarorna vi finner i omlandet, in i det inre av Västsverige och inre av Sörlandet och även på Jylland. De här städerna som saknar i väldigt stor utsträckning centrala politiska funktioner fungerar nästan uteslutande som handelsstäder. Göteborg är här vid dag ett litet undantag eftersom här samlades också militära och andra funktioner. Göteborg är generellt en särstad när det gäller Västerhavet. Men man kan också se de här städerna som ofta ligger en bit in i landet. Till exempel föregångarna från Göteborg, Lödöse och Nylöse och annat ligger en bra bit in. De danska städerna som Randers, Ålborg och liknande ligger en bra bit längst in i fjorden. Och på samma sätt kan man säga att de norska städerna ligger en bit in, skyddade ifrån havet. Och de här städerna som ser oftast väldigt likartade ut. Ganska långt in i fjorden eller långt upp i älvmynningen så har vi staden och så lite längre ut finns det ofta en försvarsanläggning som då försvarar stadens inlopp. De här Västerhavsstäderna är också relativt små. Mycket beroende på, förmodligen på att de ofta saknar centrala politiska funktioner. Vilket gör att det inte finns en omfattande administrativ personal och liknande. Göteborg är möjligtvis här också ett undantag. Här samlades då framförallt på 1700- och 1800-talet väldigt betydande militära funktioner och andra statliga investeringar. Men i övrigt så är de Västerhavsstäderna väldigt hög grad präglade av att vara i periferin och egentligen fungera som utslussar, som portar för de råvarorna som exporteras utomlands. Då. Her bag ved mig, der kan vi i ordets egentligste forstand se en bygning, der ligger omgivet af vand. Vi kan sige, at det vi har med at gøre er et gods, der ligger som en ø midt i et stort bundeland, hvor bundelandet så er vandet. Og det er typisk for den her egen, hvor vi er i den østlige del af Djursland. Her fremler det med herregårde. Det er et af de mest herregårdstætte områder i Danmark i det hele taget. Vi skal til Sydfyn og til Sydsjælland, Midtjylland for at finde noget lignende. Man kunne på meget kort tid køre rundt til en Halsnæs andre slotte af tilsvarende karakter, som er kendetegnet ved kulturelt at have en meget tæt kontakt til hovedstadsmiljøerne og dermed hofkulturen. Og på den anden side, som vi kan se, hvis vi vender blikket her lidt længere østpå, der kan vi se de store engarealer, som selvfølgelig også har spillet en stor rolle for den velstand, der kendetegner Gamle Estrup, der ligger som en ø i havet.
Så kan man jo sige, at lige så repræsentativ som Gammel Estrup er for gods- og herregårdssystemet i Østjylland og på Fyn og Sjælland, lige så meget adskiller det sig fra den øvrige del af Jylland, fordi vi skal ikke mere end cirka en 50, 50 eller 60, kanskje 70 kilometer ind i landet, ind i Midtjylland, før frekvensen af herregård er langt mindre, og når vi kommer til Vestjylland, ser det i høj grad anderledes ud. Og det hænger jo sammen med den markante regionalisering, der kendetegner Jylland. Forstået på den måde, at Midtjylland var til langt op i 1800-tallet uopdyrket og kendetegnet af kæmpe store, næsten øde hedearealer. Og så har man så spekuleret på, jamen hvad så med området her ind imellem mellem Vest- og Østjylland? Har det så ikke været ludfattigt? Og det har man jo altid, det har man troet i den danske historiebevidsthed igennem de sidste par hundrede år. Men i løbet af de sidste 10 år er billedet heraf blevet revideret ganske kraftigt, fordi man har fundet ud af, at også inde i Midtjylland har der været tale om en højere grad af velstand på heden, end man tidligere har troet. Og det har blandt andet været et resultat af en højst raffineret dyrkningskultur og et, skal vi sige, et noget forfinet landbrugssystem, hvor man har haft mange forskellige produktionsformer til rådighed, sådan at man ikke var afhængig af opdyrkningen af heden. Den kunne bruges til foravl, og samtidig med, så havde man lyngen, som kunne bruges blandt andet til opvarmning og bearbejdelse af de berømte jydepotter, det vil sige nogle lerkar, som blev eksporteret sydpå og vestover, det vil sige til Holland og Nordtyskland og til dels til England, og som i alle tilfælde er blevet udskibet fra de ikke så få små købstæder på den jyske vestkyst.